Det här är vår restaurang, Den gamla havet. Här krigar vi dagligen, serverar vår absoluta favoritmat. Nu ska jag och min pappa ta med er på en helt otrolig matresa genom hela Italien. Våran egen Giro d'Italia. Från vårat kök här på Den gamla havet. Nu åker vi! Det här är two-man job. Jag sa att du var gnällig. Det här är barndomen för mig, ska ni veta.